Det är en container kan man säga till utseendet. Många tror att det är en container, men det är faktiskt en båt. God morgon. God morgon. Läget? Ja, men det är bra. Lite kallt. Ja. Ja. Var är vi någonstans idag? Ja, nu är vi ute vid en sjö här. Ute på skjutfältet vid Eksjö garnison. Och just nu håller vi på och kör med Amfibiebro 400-systemet. Som vi har på provförsök här just nu. Det är FMV som äger dem. Men försöksavdelningen här på Ing 2 har fått i uppgift att validera och göra försök på den. Så vi har en pluton med soldater som är utbildade på den här nu. Mitt namn är Thomas Bremer och jag jobbar här på Ing 2 som teknisk officer. Och just nu så stöttar jag försöksavdelningen med införandet av Amfibiebro-systemet. Till vardags utöver det så jobbar jag med att utbilda de värnpliktiga mekanikerna här på Ing 2 samt stötta bataljonen med teknisk tjänst. Alltså reparation av fordon och stöttning. Så vem är Thomas då? Jag är 31 år och har varit i de här gröna kläderna sedan 2013. Då jag gjorde GMU, hette det då. Och sen tyckte jag det var kul så jag fortsatte. Började jobba som soldat i Halmstad. Sen träffade jag min nuvarande fästmö. Och vi båda kom här från Småland så då blev det att vi flyttade tillbaka hit. Jag tog anställning på Ing 2 och sen läste jag till specialistofficer och blev tekniker. Vi ska ju kunna bygga bro eller färja med den här. Tanken är att det ska gå snabbare än att ha en flytbro på en lastbil för att dumpa ner i vattnet. Istället kan vi köra ner hela riggen i vattnet direkt och bygga färja eller bro väldigt snabbt då. Så det är ju det som är syftet med den. Det är ju General Dynamics i Tyskland som har byggt den här. Om vi tittar på den nu så ser den ju ganska likadan ut som alla andra. De har haft den här i typ 30 år ungefär. De kallar ju den Amphibious Bridge M3. Som sagt, på utsidan ser den likadan ut. Men den vi har, M3S då, som står för Sweden, den är i princip helt ny. Det är utsidan som ser likadan ut. Men det mesta på insidan, motor, transmission, vattenjättar, kranen, allt är nytt i den här då. Det var ingen liten pjäs. Nej, den är rätt stor. Den är väl lite över 13 meter lång och väger 29 ton ungefär. Och den har ju 2 axlar, så vanligtvis så styr den ju på framaxeln. Men är det trångt och vi behöver en mindre svängradie, då kan vi slå i fyrhjulsstyrning. Så med 2-hjulsstyrning så är det 42 meter i svängradie.
Slår vi på fyrhjulsstyrningen så kommer vi ner till 24 meter. Och det kan vara ganska nice med tanke på hur lång och bred den är också. Den tar de flesta rondellerna utan fyrhjulsstyrning. I riktigt små rondeller kan det vara kämpigt. Och som här ute vid sjön här så kan det vara ganska nice att slå på fyrhjulsstyrningen också. Nu är den i körläge så axlarna är ju nedsänkta. När vi åker ner i vattnet så måste vi höja upp axlarna mot skrovet för att inte få så mycket motstånd i vattnet när vi kör. Men vi kan ju sänka ner den här på land också genom att höja axlarna då. Men då kan vi inte rulla med den. Utan har vi höjt axlarna helt, alltså att hela amfibiebron är i lägsta läget, då kan vi inte lägga i någon växel. Och det är ju för att däcken inte ska förstöra någonting i hjulhusen här. Fjädringen är ju gashydrauliskt, så det sitter ju ackumulatorer på axlarna till hjulupphängningen. Så det är ganska bra komfort på vägen. Det är 3 sittplatser och alla säten har sätesvärmare, så det är lyxigt. Det är riktigt lyxigt och det är gott om utrymme i den. Det är riktigt gott. Vi kan köra ner den så som den är nu, rätt ner i vattnet. Och sen fäller vi ut de här pontonerna som vi ser här. Och då får vi mer flytkraft och så blir den ju bredare såklart. Och när den är utvecklad och har fällt ut, då kan vi börja bygga bro eller färja med den och lägga ut ramper och så vidare. Här kör vi upp och ner i vattnet med amfibiebron när vi övar med den. Vi har en liten kaj här också som man kan öva och lägga till vid och så. Tillräckligt stor sjö för att prova amfibiebron i. Vad hade man tidigare? Däcksbro har vi haft tidigare. Däcksbro 200 och 300 och de använder vi fortfarande. Och Däcksbro 300 är ju kompatibel med en adapter till amfibiebron. Här, så man kan faktiskt koppla på däcksbrosystemet med amfibiebron och färja eller bygga bro med dem tillsammans. Och det är ganska smidigt för då behöver man inte ha lika många boxerbåtar med som det behövs till däcksbro då. Utan då är det ju amfibiebron som är maskineriet i vattnet där. Vi har ju 2 stycken vattenjättar. En bak här och en fram. Och de här roterar ju 360 grader. På styrpulpeten, alltså där vi står och styr på riggen, så kan vi vrida vattenjättarna så att de jobbar parallellt med varandra. Så det innebär ju att vi kan åka i sidled med hela riggen i vattnet om vi vill. Eller så åker vi som en vanlig båt framåt och svänger som en vanlig båt. Men vi är lite som en drottning i schack. Vi kan åka hur som helst med den i vattnet då står vi på amfibiebron här. Här har vi ramper som vi kan lägga ut i sida. 2 stycken i mitten här. Sen står vi på en som är på pontonen. Sen har vi en till på sidopontonen där borta. Så de här är ju flyttbara, alla 4 ramper då. Ja, men vi har ju 3 stycken i besättningen.
En kranförare som ansvarar för kranen när vi har gått ner i vattnet för att flytta på ramper. Och så har vi besättningsmannen som är den som fysiskt är med och styr rampen när vi väl har lyfta med kranen. Och så har vi båtföraren och det är han eller hon som styr riggen när vi är på vattnet sen. De här ramperna som är på sidopontonerna nu, de täcker våra rampcylindrar, alltså där vi ska koppla in ramperna. Så för att få ut ramperna så måste vi först flytta någon av ramperna på någon av sidopontonerna här. Sen kommer vi kunna se rampcylindrarna och infästningen som de här går in i då. Antingen så kopplar vi ihop dem diktan utan att lägga ut ramper när vi ska bygga en bro eller färja. Men vi kanske vill ha mer yta eller en längre bro eller en längre färja av någon anledning. Och då kan vi lägga ut ramperna och då kopplar vi ihop den andra riggen på den andra sidan ramperna och då får vi ju ganska mycket mer yta. Vi får plats med fler fordon. Viktmässigt vad den tar, det är inte så stor skillnad från att ha ramper emellan eller inte. Men om vi har ramper emellan eller kopplar ihop dem utan ramper, det har ju med hur lång färjan eller bron ska vara. Ska vi bara ha en personbil över eller 2, då behöver vi kanske inte ha ramper emellan. Det ska vara 4 stycken minibussar, då kan det vara skönt att ha ramperna emellan. Då får vi över alla 4 på en gång. Men ni kör väl annat än folkabussar? Ja, självklart. Bandvagnar, lastbilar, traktorgrävare, grävmaskiner, pansarterrängbilar, stridsfordon och ända upp till stridsvagn klarar det här systemet. Så ja, allt vi har i Försvarsmakten kan vi transportera på Amfbron. Men hur många kan man koppla ihop då? I teorin så är det ju oändligt. Det finns ingen begränsning där. Som exempel, ska vi bygga en 100 meter lång bro så behövs det 8 riggar. Men har man inte så mycket på plats så kan man ju bygga en färja med 2. Och som jag sa, 2 klarar ju att transportera stridsvagnar, lastbilar, traktorgrävare, grävmaskiner, allt. Men hur snabbt går det här då? Det här går väldigt snabbt med det nya systemet. Jämför vi med däcksbrosystemet så i runda slängar då, om de ska bygga en 50 meter bro så tar det kanske 30-40 minuter om de är riktigt duktiga att bygga det. Med det här amfibiebrosystemet så skulle jag säga en kvart för att bygga 100 meter. Vi har möjligheten att vara 2 pers på den här riggen om vi vill. För vi har någonting som vi kallar semiautomatisk kran. Så vi har en kontroll. Har vi. Så vi kan radiostyra kranen. Med lite förprogrammerade konfigurationer här. Och då kan man vara kranförare och besättningsman samtidigt. Så då kan jag gå med den här i handen och styra rampen samtidigt som kranen kör. Så det går att vara 2. Men det är ju smidigast att vara 3. Här. Och sen här borta har vi styrpulpeten. Här styr vi när vi är ute på sjön eller havet. Här har vi gasreglaget till vattenjättarna. Den går ju att vrida på. Och när vi vrider på den här, det är då vi kan åka helt i sidled eller snett bakåt, snett framåt. Och med hornet här, så när vi lägger på lite gas och svänger med hornet så blir det som en vanlig båt i styrningen kan man säga. Sen har vi lite lampor för länspumparna ifall vi har översvämning någonstans. Så kommer den att lysa och säga var någonstans också vi har vatten. Och det kommer vi kunna se här i displayen också. Får vi en indikation på var någonstans i riggen har vi vatten. Och vi kan också se om det brinner. Antingen i motorutrymmet eller transmissionsutrymmet. Från hytten så kan vi styra hela riggen i vattnet. Men då får vi bara styrning i den form av en vanlig båt. Vi kan liksom inte från hytten flytta oss i sidleds.
Utan vill vi ha mer rörlighet så är det ju härifrån vi styr. Plus att här ser vi allting mycket bättre för vi står ju högst upp här också. Så här sitter ju hjärtat i riggen, en Caterpillar-motor. Det är egentligen en standard Caterpillar-motor som sitter i många grävmaskiner och hjullastare. Så det här är en rak sexa på 8,8 liter, 298 kilowatt och det blir ju 399,6 hästkrafter. Och den driver allt. Hjulen när vi kör på land och vattenjättarna när vi är på vattnet. Och det går ju kardan här vidare till transmissionsutrymmet där vi har växellådan. Där har vi alla hydraulpumpar som gör det möjligt för oss att fälla ut pontonerna och köra kranen och höja och sänka axlarna. Nu står jag på växellådan till landdrift. I mitten har vi ju huvudväxellådan med alla växlar och så. Här bak där generatorn sitter, där är ju växellådan till marin drift. Där går det kardaner till vattenjättarna från den delen. Så den jag står på går det kardan till axlarna från den här delen av växellådan. Vi har en ganska stor generator monterad på växellådan också. Vi har ju en på motorn, en vanlig storlek. Här har vi storleken större för vi har något som vi kallar Arctic Kit på våran amfibiebro. Och det gör att den värmer upp lite ytor här och var och vid vissa låscylindrar så att de inte fryser fast nu när det är kallt. Annars är det ju som en lastbil på insidan liksom. Vi har ju tryckluft till bromsarna och så liksom. Den tar sig fram bra på vägen. Den kör i 80 ungefär. Och jag tycker den är ganska bekväm att åka i också. Det är inte på vägen som den gör det den ska riktigt. Utan det är när vi väl kommer ner i vattnet, då är den grym. Och där är den också roligast. Hur funkar det här då? Ja, en ratt behöver vi. Och det har vi här. Sen har vi en automatlåda. Och växelväljaren sitter här nere. Och då har vi neutral, drive, 1, 2, 3. Och backen då. Men det är ju 6 växlar fram. Tar vi driven så är det som på en vanlig automatlåda. Då växlar den själv upp till 6an när det behövs. Sen har vi en digital instrumentpanel här. Där vi har varvtal, temperatur, bränslenivå, bromstryck. Allting som en förare behöver veta när man kör. Själva pontonerna för utfällningen, den är här nere. Så den reglerar man här. Och sen har vi ett litet vred här. Och med det här vredet så kan man antingen navigera i menyerna på instrumentpanelen eller när vi har slått på marindrift. När vi är i vattnet så styr vi hela riggen med vredet och inte den här vanliga ratten då. Och där var fläkten för NBC-systemet, Nuclear, Biological and Chemical. Så vi kan slå på en knapp här
och gör vi det så stängs all tillförsel av luft utifrån helt och hållet. Och så finns det ett specialfilter med den här fläkten då som med jämna mellanrum startar och byter luften i hytten då. Så det var det vi precis hörde. Ja, det här är en Bogserbåt 5, ett nytillskott till Försvarsmakten som är under införande just nu. Så den är under test och validering på Fältarbetarsskolans försöksavdelning. Så den förvaltas just nu då av Försvarets materielverk än så länge. Christian Kylvik heter jag, jobbar på Fältarbetarsskolans försöksavdelning som försöksledare och håller på att utveckla eller validera den här typen av materiel då, eller ny materiel som kommer till Försvarsmakten. Den här ska egentligen vara säkerhetsbåt till Amfibiebro 400, de här stora klumparna, och även vara bogserbåt då för våra däcksbropontoner. Däcksbro 200, 300 och sådär, för att kunna köra färja och bygga bro och sånt. Det är en container kan man säga till utseendet. Många tror att det är en container, men det är faktiskt en båt. Extremt potent båt, väldigt hög dragkapacitet. När man tittar på vattenjet så finns det två olika typer. Det finns snabb vattenjet och långsam och stark. Och den här har ju den långsamma starka då, kan man säga. Fast dubbla motorer med dubbla vattenjet då, så det blir rätt bra. Så man siktar ungefär på 30 knop ungefär cirka kan man åka. Och det är relativt fort för att vara en 20-fots container kan man säga. Det här är en amerikansk båt då, tillverkad av Burdon i Denver. Det är fler nationer som har den här båten, bland annat USA och nu då vi i Sverige. Just nu så är den ju under införande, så det kommer ett gäng båtar här inom en snar framtid. Och sen har vi ett gäng båtar nu då för försök och validering egentligen. För när vi köper någonting så har vi en massa kravlister och allting sånt, vad båten ska klara av. Och det vi gör egentligen, det är att vi validerar de kraven och kollar att de verkligen är fysiskt där. Det kan ju vara allt ifrån att det sitter en livboj till någonting annat då. Och det kan även vara att den ska klara vissa förutsättningar. Det ska kunna gå att starta motorerna kanske vid 25 minus eller vad det nu kan tänkas vara. Och det vi gör då, det är att vi validerar alla de här grejerna. Och det är egentligen flera syften. Ett, att vi får det vi har betalat för.
Och andra delar är ju rena säkerhetsaspekter egentligen då. Vi provar egentligen att grejerna håller för det är utlovat till, så att vi inte kan sätta en värnpliktig med en pryl som kan vara direkt farlig. Kan man i grova drag säga att det är då. Den funkar så här att vi har lite olika paneler då. Vi har motorpanel för respektive motor, styrbord, babord. Vi har en liten display som förklarar hur skoporna står egentligen och hur vattenjättarna, åt vilket håll de står åt. Vi har en rokult, gasreglage. Vi kan kolla lite hur djupt det är i vattnet. Typ ett ekolod kan man säga. Vi har lite vinschar. Och sen har vi det stora manöverpanelen för båten kan man säga då, med diverse larmfunktioner och navigationsljus och lanterner och värme och lite sånt där. Den här båten då kan man köra på två sätt. Antingen så kan man köra med rokult och gaspådrag, eller då så kan man slå igång ett system som gör att man kör båten med de här reglagen då. Och då är det ungefär som en bandtraktor. Så kör jag den här lite uppåt, framåt, så kommer båten att svänga höger. Och drar jag den lite uppåt då så svänger jag vänster. Och ger man på fullt då så går det fullt rakt fram. Och tvärtom om man ska backa då. Så med det här systemet igång då så får man en väldigt exakt och precis körning. Vi pratar ju inte millimeter, men det är nästan på centimeternivå. Vilket är jättebra när vi ska ut och jaga Dexpro-pontoner till exempel. Eller fånga upp dem då. Eller om man ska vara säkerhetsbåt och vill komma in exakt då. Och säkerhetsbåt, det kan ju vara så att en annan båt eller amfibiebro som har fått motorbortfall till exempel, så ska ju vi hjälpa till och fånga upp det havererade fordonet då, så att inte det driver iväg och landar på fel ställen då, eller far ut i havet eller vad nu kan tänkas vara beroende på vart man är. Eller om någon trillar i vattnet då, så ska vi kunna dra upp dem då längs sidorna, och då är det också rätt bra att kunna ha väldigt fin körning så. Här har vi då 2 Cummins-motorer, ligger bredvid varandra. De utvecklar ungefär 250 hästar styck. Så sammanlagda effekten blir runt ungefär 500 hästar. Och det som är intressant som vi ser då, det är ju dragkraften. Och vi har ungefär 3 tons dragkraft framåt, vilket är väldigt högt. Och det är det som är egentligen intressant då för våran del. Men det är rätt potenta, pålitliga motorer kan man ju säga. Här nere då har vi transmissionsutrymmet och vattenjetshuset kan man säga. Så under det här så sitter impellrarna och där då statorn. Där vi då kan förvärma hela systemet och få det, eller förvärma. Vi kan värma upp där och kyla det med sjövatten egentligen då, så att det inte blir allt för mycket påfrysning. Vi har lite vinschar då. När vi håller på med Dexpro-pontoner så måste vi sätta fast dem emot båten, och då har vi fått fram ett förslag på en teknisk lösning, så det här är inte färdigt än, men vi måste ha ett par bra vinschar. De här har vi på andra båtar och funkar oerhört bra. Så nu håller leverantören på att ta fram en bra lösning på hur vi kan nyttja de här vinscharna då. Det är ju rätt skön turbosång i den faktiskt.
så varmt ute i vattnet heller. Nej, det är rätt mycket is, men det går att bryta lite is med den i alla fall. Så. Fördelen med den här båten då, när den är i det här stödläget då, är att man kan styra båten väldigt försiktigt så här. Drar jag den lite framåt så ser vi att då börjar vi svänga höger. Bandtraktorprincipen. Och drar jag tillbaka den och kör den lite framåt, inget problem. Och sen så kan man göra det i olika lägen då. Så man kan ju köra bägge åt olika håll eller gasa på eller mer eller mindre då. Och det som händer då om man har det i det här läget är att vi centrumsvänger då. Och sen går det att göra olika steg. Man kan ju köra lite försiktigt och man kan gasa på lite. Så det går att åka lite karusell med den kan man säga. Det är kul. Och är det som sånt här väder då med mycket slashvatten som vi kallar det, eller slash-liknande då, så kan man ställa om de här då i flashläge. Och det som händer då är att egentligen då att vi suger vattnet åt andra hållet. En vattenjet funkar ju så att vattnet kommer in, massa impellrar som får fart på det och sen sprutar det ut. Och sen är det en skopa längst bak som reglerar om man ska åka framåt eller bakåt. När man kör den i läge flash då så vänder han på de här impellrarna då. Så att vattnet kommer in där vattnet ska åka ut och sen hela vägen bortåt då. Så när jag gör då så här så suger vi vatten ifrån andra hållet och så rakt ner då. För att spola rent hela vattenjetsystemet då. Och det kan man få göra med jämna mellanrum, både när det är sånt här slashvatten då, eller om man kör där det är mycket. För vi är uppe nästan på land och kör med de här båtarna stundtals. Och då blir det väldigt mycket grus och annan skit liksom, vass och sånt som flyter omkring och följer med in i aggregatet. Och då bromsar det alltid lite. Men man flashar dem en gång och sen är det full fart igen kan man säga. På den här båten så har vi faktiskt ett tak också vi kan sätta upp här. Som man sätter över för att väder och vind. På det här taket så kan vi sätta på en kabinett då, som en, vad ska man säga, partytältsväggar typ. Och sen har vi värme i den här båten, det är faktiskt väldigt skönt. Så det blåser varmluft ur några utlopp här så man kan köra även på vintern då. Vi står även på en gummerad matta och det har egentligen att göra med både vibrationer men framförallt värme för man blir rätt kall om fötterna annars. Vi har små bönpallar man kan sätta fast här så man har en liten bönpall att sitta på. Inte jättebekvämt men det är någon typ av pall i alla fall. Det är väl det vi har som frän option liksom, eller utrustningspaket. När vi sjösatte båten så gjorde vi det vi kallar för snabb sjösättning. Vi kan även göra kontrollerad sjösättning och då ser det ut ungefär som när man växlar av ett växelflak från en lastbil. Vi förespråkar egentligen snabb sjösättning och det har egentligen att göra med att man får kontroll på båten mycket snabbare. För är man i strömmande vatten till exempel och gör en kontrollerad sjösättning så kan strömmen ta tag i båten i bakkant och då ligger man bakom och hänger fast i en vajer då. Och då ligger man bara och styr med och kan inte göra så mycket. För det är rätt svårt att kontrollera en båt i sida i ström då. Upptagningen då, det är egentligen likadant med vajer. Och det ser ut som när man kör en lastväxlad bil egentligen. Förutom att vi har en krok då så har vi en vajer med vajerspel på våra lastbilar då. Ja, de är relativt nya de här båtarna så att vi har inte kört så mycket vinterförsök än. Vi har provat lite, men nu i vinter kommer vi åka omkring och köra betydligt kallare egentligen. Vi har ju givetvis testat men inte så mycket i mängd än vad vi ska göra. Hörru, vilka fantastiska maskiner. Ja, det finns en del. Så är det ju. Stort. Väldigt stort är det. Ja, det är stort. Och blött kan det vara ibland kanske.
Jättefräna. Ja. Har vi lyckats trötta ut det idag? Ja, jag är helt färdig. Det är bra. Jag är helt Det är färdig. bra. Det är bra. Då har vi lyckats med det också. Men hur gör man då om man vill bruka de här grejerna? Då börjar man med värnplikt och då kan man söka Ing 2 förslagsvis. Och där finns det lite olika vägar att gå. Antingen så kan man bli brosoldat eller ingenjörssoldat eller mekaniker eller vad man nu vill bli. Ing 2 är ett rätt brett förband med mycket olika typer av kompetenser kan man säga. Eller så kan man bli GSS-soldat eller kontinuerligt tjänstgörande eller tidvis. Och där finns det också väldigt mycket olika vägar att ta. Vi är väl ganska breda i vårt kompetensområde kan man säga. Vi har mycket av allt. Så. Tusen tack för att jag fick komma förbi. Det var jättekul att du var här. Ja, men det är jättekul för mig att få förstå, för jag är så jävla nyfiken hur såna här grejer funkar. Ja, det är inte så ofta man ser dem här på raggarrundan, har jag på att säga. Nej. Nej. Men du, jag får önska er lycka till då. Ja, tack så mycket. Ja. Kul att du kom.